Tjena Thomas, det är som befalsk och jag var det idag. En helt vanlig vlogg faktiskt. Jag tänkte bara gå igenom lite random snack. Till exempel så ser ni säkert vad jag inskaffat mig. Jag skaffat mig en green screen bakom mig. Så ja, det är väl typ därför jag gör den här vloggen då. Men i alla fall, jag vill bara säga det att det kommer inte komma ut en kodvecka idag på lördag. För jag har haft fullt upp idag. Det började med att man vaknade klockan 11, hade match. Ja, trött som vanligt liksom efter en handbollsmatch. Ja, käkade jag. Sen gick jag och väg och storhandlade liksom med min morsa och min syra då. Så då skaffade jag mig den här och nu är jag just här klockan 20.00 snart. Men jag kommer faktiskt, tror jag förhoppningsvis, kommer livestreama när ni ser den här videon. Och vi kommer testa lite green screen. Det kanske inte kommer bli den här toppkvaliteten i början då, för jag har inte alla lampor och all material jag behöver. Men det funkar väldigt bra. Det gör den. Men jag behöver inskaffa mig lite mer lampor. Men annars tycker jag den funkar jävligt grym faktiskt. Ja, det är väl inget mer med det helt enkelt. Så jag kommer faktiskt livestreama mycket mer nu. Jag kommer livestreama på, det beror helt på, alltså på, i alla fall på fredagar, söndagar och lördagar. Om inte jag har något viktigt i skolan dagen efter. Men jag kommer börja livestreama hur mycket som helst. Eftersom igår livestreama på fredagen, kronan ska min, var tvungen att dra njuten av. Men det gick så där. Jag faktiskt var nära på att ta den i slutet. Jag behövde en kill till för att få nuken, men gissa vad som händer. Matchen tar slut. Så jag tycker jag är värd den där. Jag är ju värd den där kronan, så jag tycker jag är värd den ändå. Men jag ska försöka dra lite nukes idag på min stream. Och lite, vi kommer spela zombies och allting. Så förhoppningsvis så kan ni kolla streamen nu. Så hörs vi snart då. Tja då!